Då kan jag börja med Glenn Hussein. Jag såg att de jävlarna på Expressen hade snott vårat skop här. Oj. Ja, det är så dåligt. Ja, det är så dåligt. Vi skulle ju aldrig göra något. Nej, ej då. Hur går det till när de snor, menar du? Ni har någonting på löpet som ni, eller ja, som de blåser upp än större då? Ja, eller de gör det till sin nyhet. Nu ska vi ju ärlighetens namn säga att det brukar oftare gå i andra riktningen. Ja, fattar. Vi lånar mycket av kvällstidningarna. Så ingen i glashus här. Då. Igen. Nej, men det var ju det han inte gjorde. Han tog ju tillbaka det. Precis. Ja, precis. Ja. Nej då, men hur som helst så hade jag hoppats att det skulle vara liksom inte omskrivet. Mm. Men det blev det idag. Men Glenn Hussein, små kåter göteborgarna, höll jag på att säga. Stortvittran. Små kåter göteborgarna. Han har ju då efter mycket om och men skaffat en ny flickvän som ser identisk ut som den han var otrogen med mot fru Helena. Det var invecklat, men jag hoppas ni hängde med. Det här är den tredje kvinnan. Det här är en tredje kvinnan på inte så lång tid. Har inte han sagt att han ska ge upp det där? Jo. Med dejting och kärlek? Jo. Men det är lätt, vet du, att säga. Men sen kommer det. En 20 år yngre tjej, superveteperoxidblonderad, liksom. Mm. Ah, brun, bränd. Och härlig. Och heter Therese Skoglund. Och, väninna till Anton kanske? Ja, kanske. Kan man? Vet man inte. Kan far och son gå ut och festa ihop. Ja. Men de är i alla fall ihop och har det gött, som man brukar säga. Jag hoppas det håller då. Grattis Glenn! Mm. Hon har tatuerat in ordet änglarna någonstans på kroppen. Oj! Ja. Jag såg med en bild på hennes Twitter. Ja. Det roliga är, jag ska inte säga någonting om det här, men hon är superfotbollsfan. Jag var inne på hennes Twitter. De enda hon följer, det är liksom så här Messi, Liverpool, internationell. Ja, de har ju fått fotbollsstorskalpen här. Mm. Då passar det ju bra då. Ja. Du, men jag hörde att Sandelin hade ju tatuerat in sin nya tjejs namn. Ja. Och nu tog det slut. Ja, nu tog det slut. Och så nu ska han inte tatuera honom och återställa det där. Ja, jag vet inte om man ska göra en sån här Johnny Depp, att han gör om den till något annat, eller om man ska försöka sudda bort den. Ja, det är väldigt märkligt att man har så bråttom en tatuering. Ja, alltså. det här vi talar ju en, två månader. Ja. Det är lite snabbt. Ja, det är lite snabbt. Men han trodde på kärleken. Sen måste jag bara nämna så här i förbifarten. Kommer ni ihåg att jag pratade om Erik Sade? Mm. Ja, sen var ju jag borta torsdagen efter, så jag kunde inte följa upp det. Men vi hade ju rätt här. Emma Andersson. Mm. Sambo. Det är hon. Ja. Oh, just det, precis. Bara så vi får det klart också. Ja, precis. Det står, jag ser någonting här om Sipen också. Jag blir lite nyfiken. Absolut. Ja, det är ganska roligt faktiskt. Mm. Johan Petré, festfixare här i Stockholm som anordnar rätt mycket, hade en fest i måndags som för en gångs skull var en helt anonym fest. Alltså man var inbjuden till någonting som heter Naked. Välkommen till Naked. Mm-hmm. Ingen fattade någonting. Nej. Det närmaste jag kom var någon juice när jag googlade. Aha. Naked juice bar. Ja, precis. Och då tänkte jag att det kanske är det. Det var det inte. Det visade sig att det är en ny whisky som skulle lanseras. Okay. Och Peter Sipen skulle komma. Han hade blivit utlovad av Johan Petré. Alltså Johan Petré hade utlovat till oss i pressen. Peter Sipen kommer att komma. Han kommer också komma med sin nya tjej. Som jag för övrigt avslöjar här. Anna. Och han instagrammade till och med att jag nu, här tvättar jag händerna liksom. Nu är jag på väg till Johan Petrés kalas. Ja. Så dök han aldrig upp. Nej. Visa sig när jag forskar lite i det här. Han fick reda på att det var whisky som skulle lanseras. Då gick det inte. För det vill inte han stå för. Han är tydligen super absolutist. Ja, absolut. Han är absolut, säger jag. Absolut. Han dricker verkligen inte. Men vad jag gillar är att han har den ståndpunkten så att han inte vill gå och marknadsföra en sån produkt. Exakt, han vill inte göra det. Och en annan kille, Mårten Nylén, han tränaren i Biggest Loser. Mm. Han kom ju dit, men han höll ju på att få krupp. När han noterade att det var whisky som skulle lanseras. Så det kan vara lite farligt att vara sådär hemlig. Ja, i alla fall om det är någonting. Alltså jag tycker inte whisky är speciellt kontroversiellt. Men för vissa är det ju naturligtvis det. Ja. Ja, folk får vilken åsikt de vill. Jag gillar bara folk som står upp för någonting. Absolut, det tycker jag också. Rakryggat liksom. Ja, någonstans. Så att, ja. Kanske inte så mycket mer överraskningsfester då från P3s sida kanske. Nej. Bättre i alla fall inte om det inte liksom är Bamse som ska... det är mer okej. Dunderordning. Hade passat Mårten Nylén dock. Det hade det verkligen. Ja.